Varmt välkommen till denna konsert, denna direktkonsert som arrangeras av Masthuggs församling och föreningen för Göteborgs internationella orgelakademi. Kvällens konsert kommer innehålla både ord och ton. Paul Claudels diktverk Korsets väg kommer framföras tillsammans med Alain Ridouts orgelverk The 14th Station of the Cross. A warm welcome to Masthugget Church and this live streamed concert, which is arranged by Masthugget Parish in collaboration with the Association for Gothenburg's International Organ Academy. Tonight's concert contains as well word as tone. Paul Claudel's poetry collection, Le Chemin de la Croix, will be performed together with Alain Ridoux's organ work, The 14th Station of the Cross. Att följa korsets väg tillsammans med Jesus, det är en gammal tradition, en medeltida tradition. I Jerusalem kallas den för smärtornas väg, via Dolorosa. Och så får man följa Jesus från domen, dödsdomen, till gravläggningen. Och ni kommer att möta under vandringen en del välkända gestalter. Och Paul Claudels texter som skrevs 1911, där är inkarnationens mysterium särskilt tydligt. Människans lidande och Kristi lidande förenas i hans texter. Nu låter vi klockorna ringa. Jesus, dömd till döden. Det är över nu. Vi har ställt Gud inför rätta och dömt honom. Vi har dömt honom till döden. Måste bli av med denne. Måste bli av med Jesus Kristus. Han stör oss. Vi har ingen annan kung än kejsaren. Ingen. Vi har ingen annan lag än blodet och guldet. Korsfäst honom om ni så vill, bara vi äntligen, äntligen blir av med honom. Bort med honom. Vi har inget val, han får offras. Vi tar Barabbas istället. Pilatus tar plats på det ställe som kallas Gabbata. Säger du ingenting? Och Jesus tiger. Jag finner inget ont hos den mannen, säger Pilatus. Men må han dö när ni nu vill det. Ni får honom. Ecce homo. Här står han med krona på huvudet och utstyrd i purpur. En sista gång dessa ögon fulla av tårar och blod. Vad angår det oss? Jag orkar inte se honom längre. En skandal är han. För oss en orimlighet.
Förresten har domen fallit och kan inte överklagas. Tydlig och klar. På hebreiska, på grekiska, på latin. Och där den skränande hopen och domaren som tvår sina händer. Korset bärs fram. Jag hälsar dig, efterlängtade kors, säger Jesus. Men se och bäva, du kristne, ty detta är stunden då Kristus för första gången tar emot det eviga korset. Fullbordan. Idag uppfylls paradisets mening. Se och betänk, människa, vad din synd har kommit åstad. Aldrig mer ett brott utan en Gud på korset, och aldrig ett kors utan Kristus därpå. Förvisso är människans olycka stor, men vi har inget att säga nu när Gud har gått in under den, för att fullborda, inte förklara. Jesus tar emot korset som vi mottar hans heliga nattvard. Trä ger vi honom istället för bröd, som det står hos Jeremia. Ack, vad korset är stort, vad det är väldigt och svårt, vad det är hårt och strävt och tungt av den ynklige syndarens tyngd, och vad vägen är lång att bära det, steg för steg tills man ska dö på det. Herre, ge också mig tålamod med bördan som lagts på mig, ty jag måste bära korset innan korset kan bära mig.
Jesus faller första gången. Framåt, offer och bödlar på en gång, mot Golgata. Gud har ett rep om halsen. Plötsligt vacklar han och faller till marken. Vad säger du, Herre, om att falla denna första gång? Och när du vet hur det känns, vad tänker du om denna minut? När man faller för att bördan ligger fel och drar den med sig. Vad tycker du om marken, du som skapade jorden? Det är inte bara det godas väg som är oländig. Det ondas väg, också den är slipprig och svindlande brant. Det är inte bara att gå på. Man måste lära sig vägen, sten för sten. Och foten slinter ofta trots att hjärtats uppstått är fast. Och Herre, för dina heliga knäns skull, som båda plötsligen vek sig under dig. För den överrumplande svinden när du föll vid början av fasans väg. För gropen som fick dig på fall, för jorden du lärde känna. Fräls oss från det första fallet, det oväntade, plötsliga. Möter sin moder. O mödrar som sett det första barnet dö, det första och enda, kom ihåg den natten, den sista, hos det jämrande barnet, vattnet man försöker få det att dricka, isbitarna, febertermometern och döden som nalkas steg för steg, så omisskännlig. Sätt på honom hans små skor, byt skjorta och tröja på honom. Någon kommer och tar honom ifrån mig och lägger honom i jorden. Farväl mitt älskade lilla barn, farväl, kött av mitt kött. Fjärde stationen är Maria, hon som har sagt sitt ja. Hon som är skatten i all fattigdom, står här i gathörnet och väntar. Inga tårar finns i hennes ögon, men tungan torkar i hennes mun. Hon säger inte ett ord när hon ser Jesus komma. Hon andas sitt ja än en gång. Skriket håller hon tillbaka. Hon säger inte ett ord. Hon ser på Kristus och modern betraktar sin son och kyrkan sin frälsare. Hennes själ kastar sig emot honom som den döende soldatens skri. Hon står upprätt inför Gud, hennes själ vidöppen för hans blick. Det finns ingenting i henne som säger nej eller tar tillbaka. Varje fiber i hennes genomborrade hjärta säger sitt ja. Och liksom Gud själv är där, så är också hon där.
Simon från Cyrene hjälper Jesus bära korset. Du kommer inte längre, kraften är slut. Nu länkas våra öden samman. Och du tillåter att vi, också vi, blir anställda vid ditt kors, om vi vill eller ej. Nu lastas den tunga bjälken på denne Simon. Han tar ett stadigt tag, går bakom Jesus så att korset inte ska släpa och ingen tyngd ska gå förlorad. Möter Veronica med svetteduken. Lärjungarna har flytt och själva Petrus förnekar med eftertryck. I dödens mitt där smädelserna haglar störtar en kvinna in. Hon finner Jesus, tar hans ansikte mellan sina händer. Lär oss Veronica ditt mod och din dristighet. Så när man ser Jesus Kristus, inte som bild men som verklighet, blir man i andras ögon en misstänkt figur och anstötlig med avigt livsmönster och främmande motiv för vad man gör, med något ogripbart och annorlunda i sitt väsen. En stor stark karl som ber sin rosenkrans och inte skäms för att gå till bikt, som fastar om fredagarna och vågar synas bland kvinnorna i mässan. Så löjligt, så chockerande, så larvigt och samtidigt utmanande. Man har ögonen på honom. Han bör se upp med vad han gör. Han är ett tecken. Han bör se upp med varje steg han tar. Ty varje kristen är en sann fast ovärdig bild av sin Kristus. Och det ansikte han visar är en vardaglig spegling av Guds ansikte i sitt hjärta. Förnedrat och segerstrålande. Låt oss få se det en gång till, Veronica. Se på duken där du tog emot den heliges ansikte. Det fromma linnekläde där Veronica har gömt vintramparens ansikte på rusets dag. Bilden, inpräglad där till evig tid, målad av hans blod och tårar och vårt spott. Thank you.
Det är inte stenen under foten, inte heller repet som har dragits åt för hårt. Det är själen som plötsligt vägrar. Och livets middagshöjd när man faller av sig själv. När kompassnålen har mist sin pol och tron sin ledstjärna. Därför att vägen är så lång och målet så fjärran. Därför att ensamheten är så stor och ingen tröst står att finna. Tiden tar aldrig slut och den hemliga motviljan växer mot budets obeveklighet och mot denna följeslagare av trä. Så sträcker man ut sina armar som för ett simtag och faller. Men inte på knä utan huvudstupa. Det är kroppen som faller och själen säger sitt ja. Fräls oss, Herre, från det andra fallet. Det man gör av fri vilja, trött på allting. Jerusalems kvinnor. Innan stiger berget för sista gången lyfter Jesus fingret och vänder sig till folket som följer honom. Några fattiga gråtande kvinnor med sina barn på armen. Och vi nu inte bara ser vi Jesus, vi hör honom. Ty han är där. Det är inte bara en människa som lyfter fingret på denna enkla bild. Det är Gud som led för vår frälsning. Och det är inte bara bilder. Så var då denne verkligen Gud allsmäktig? Ja, det fanns en dag då Gud led detta för vår skull. Ur vilken fara skulle vi då räddas till ett sådant pris? Är människans frälsning en så angelägen affär att sonen måste slita sig från fadern för att fullgöra den? Om detta har hänt i paradiset, vad ska då hända i helvetet? Och vad ska inte ske med det förtorkade trädet om man gör så med det friska?
Jesus faller för tredje gången. Så har jag då fallit igen, och denna gång den sista. Ville jag resa mig skulle jag inte förmå det. Jag är som en pressad frukt, ingen saft har jag kvar, och jag dignar under människan jag bär. Jag har gjort vad ont där, och jag orkar ej släpa på denna dödens människa. Nu väljer jag döden. Det är lättare att ligga än att stå. Hellre dö än att leva. Och hellre under korset än på det. Fräls oss från det tredje fallet. Det som heter förtvivlan. Innan man smakat döden är inget ännu förlorat. Och jag är färdig med detta trä, men järnet återstår. Jesus faller en tredje gång, men nu är han uppe på Golgata. Berövas sina kläder. Fadern står avklädd. Templets förlåt är bortryckt. De bär hand på Gud. Det kosmiska hjärtat genombävas. Universum drabbas i sin källa, ryser i sitt innersta. De har berövat honom livklädnaden och tagit den osömmade manteln. Låt oss öppna ögonen och skåda Jesus. Ingenting har du kvar, allt har de tagit ifrån dig. Så som i våra dagar munken berövas sin kåpa och nunnan sin dok, berövas den dräkt som har blivit ett med den levande kroppen. Allt har de tagit ifrån honom. Han har inget att skyla sig med. Försvarslös är han och naken som en mask, utlämnad till alla utan ringaste skydd. Ska det vara er Jesus? Vilken ömklig figur, låslagen och smutsig. Han är ju ett socialfall, ett fall för nervläkare och polis. Han är inte Messias. Inte människosonen, inte Gud. Hans evangelium är lögn. Hans fader är inte i himlen. Han är en galning. En charlatan är han. Säg något. Nej, tig. Översteprästens lakaj slår honom i ansiktet och Judas ger honom en kyss. Allt har de tagit, men det röda blodet återstår. Allt har de tagit, men såren som brister är kvar. Gud är fördold, men smärtornas man finns kvar. Gud är fördold, men min gråtande broder är kvar. För din förödmjukelses skull och för din skam, förbarma dig över de slagna, över den svage som förtrycks av den starke. För fasans skull, när de sliter av dig ditt sista klädesplagg, förbarma dig över alla som slits sönder. Över barnet som läkaren söker trösta efter den tredje operationen.
över den skadade den svåra stunden när man lägger om hans sår, över den bedragne maken, över sonen vid sin moders dödsbädd och över denna fruktansvärda kärlek som vi måste slita ur vårt hjärta. Jesus spikas på korset. Gud är inte med oss längre. Han ligger på marken. Som en hjort har han huggits ned i strupen av det rasande kopplet. Så har du ändå kommit, Herre. Du är verkligen med oss. De sitter på dig. Någon håller knät mot ditt hjärta. Och handen som bödlarna vrider om är den allsmäktiges högra. Lammet är bundet. Den allestädes närvarande är fångad. Vi märker ut hans längd och hans bredd med krita på korset. Få se vad han gör för min när vi slår in våra spikar. Du son av evighet som inte vet någon annan gräns än din gränslöshet. Här har du den plats i vår mitt som du har eftertraktat. Det är inte lätt för en Gud att gå in under våra mått. Man tämjer och drar och den ledbrutna kroppen jämrar. Den knakar pressad mot trät, tvingad i rätvinklig smärta. Och det är att profeten måtte få rätt, han som säger: de har genomborrat mina händer och fötter, de har räknat alla mina ben. Du är fast, Herre, du kan inte komma undan. Du är spikad vid korset genom händer och fötter. Vad sökte jag i himlen tillsammans med kätter och galningar? Den Gud är mig nog som ryms mellan fyra spikar.
Jesus dör på korset. Nyss plågades han, men nu är dödens stund. Korset rör sig sakta i mörkret under Guds andetag. Allt är på plats. Redskapet har fullgjort sin uppgift. Ur föreningspunkten mellan gudomligt och mänskligt, ur källan för kropp och själ, ur själva substansen pressas den sista lidelsedroppen. Ensam som Adam, 3 timmar fullkomligt ensam. Han smakar ättiksvinet, människans ohjälpliga blindhet när Gud är fjärran. Han blir allt tyngre, pannan sjunker mot bröstet. Sin mor ser han inte längre. Hans fader har övergivit honom. Han dricker kalken, förgiftas långsamt till döds. Har du inte fått nog av det sura vattenblandade vinet, eftersom du plötsligt lyfter huvudet och ropar: "Jag törstar." Törstar du, Herre? Är det till mig du talar? Är det mig du behöver? Mig, med alla mina synder? Är det jag som fattas innan allt är fullbordat? Jesus tas ned från korset. Här tar lidandet slut. Dess fortsättning är delaktighet. Kristus är inte längre på korset. Han är hos Maria. Så som hon tog emot löftet, så tar hon nu emot dess fullbordan. Han som led inför alla är nu åter gömd hos sin moder. Kyrkan sluter för alltid den älskade i sin famn.
det som är av Gud och det som är av modern och det som människan sedan gjort. Allt detta bär hon med sig under manteln i alla tider. Hon har det, hon ser och vidrör, hon ber, hon gråter och tillber. Hon är svepningen och smörjelsen, gravläggningen och myrran. Hon är prästen och altaret, käril och nattvardssal. Här har korset sitt slut och tabernaklet sin början. Jesus läggs i graven. Graven där Kristus sedan han lidit och dött blivit lagd. Hålet i klippan som med hast huggs upp för hans nattsömn innan den genomborrade uppstår och går till sin fader. Den är inte bara den nya klippgraven. Den är min kropp. Den är människan. Din skapelse, djupare än jorden. Nu när hans hjärta har öppnats, hans händer genomborrats, finns det för oss inget kors där hans kropp inte får plats. Finns det i oss ingen synd som inte får rum i hans sår. O världens frälsare, fördold på altaret, kom! Människan, din skapelse, står vidöppen för dig och djup.